Vad säger du? Du är duktig du. Ja, jag gillar dem. Det har kommit resultat ifrån Socialstyrelsens brukarundersökning. Jaha, okej. Okay. Tänkte vi skulle kommentera det. Ja, visst. Vad är det? Ja, det är det som händer inom vård. Inom vården. Jaha. Det är ju mitt område, det är där jag jobbar. Så. Ja, kan vi prata mycket nu? Nej, vi ska inte göra det. Det de tittar på oss är hur mycket vi rapporterar. Vi har ju någonting som heter per capita. Och det är ju vårt instrument direkt till socialen. När det händer någonting så måste det, så går de in där och så kollar de så här. Om det händer någonting för en brukare så kollar de så här. Det har hänt, vad står det hos er? Nej, vi har inte skrivit. Varför har ni inte skrivit? Så undersköterskor har, alltså vi har ju uppgraderat vårt jobb väldigt mycket, kan man säga. Inte bara skriva på papper liksom. Tre stycken. Och så bara 1, 2, 3 där liksom. Spela in lite, du ska nu lägga upp senare då. Hur vill du visa vad du har gjort på lovet? Matilda är i alla fall YouTube. Vad säger du? Matilda är i alla fall YouTube. Matilda YouTube i alla fall. Ja, just det. Mm. Mikael Vasara var det där, som också sitter här i studion med sin son. Ja, hallå. Ja, hallå, hallå. Det där är bra. Ja, men det är 20 års slit kan jag säga. Ja. Det blir så när man skriver varje dag i 20 år. Ja, ja. Men du är lugnare nu. Ja, och jag vet precis när jag kom på just jag är lugnare. För ja, vi var i studion, vi höll på att bråka om var ska vi hamna någonstans. Så sa jag bara, jag är lugnare nu. Och så sa jag, det kör vi. Och sen, ja men ibland är det så där. Ja, det bara kommer. Precis, jag har just det, ett tillfälle. Bara. Ja, precis. Ja, hörde, du är inte bara musiker, sångare, textförfattare och författare. Utan du hjälper människor också. Ja, mitt hus. Jag är ju undersköterska i kommunen, så ja, det är ju det jag jobbar med också. Du jobbar i omsorg, vård och omsorgsdelen. Ja, delen, det är mitt gebit. Det är ditt gebit, ja. Mm. Och då ska du veta att ditt gebit har blivit betygsatt. Ja, det vill jag gärna höra. Socialstyrelsen gör ju en sån här brukarundersökning. Ja, just det. Inom äldreomsorgen. Ja, inte riktigt min plats just nu då, men det var intressant. Jag har jobbat där tidigare. Så att... Ja, för du har hemtjänsten, du har vård- och omsorgsboendet och... Assistansen, är den med? Förlåt? Assistansen, är den med? Nej, den glöms bort lite grann. Nej, okej. Okay. Men det är några... jag menar, hemtjänsten totalt. Där säger man att i Botkyrka så är 75% nöjda. Okej. Okay. I riket är det 89%. Åh. Oh.
Det är för stor skillnad. Ja, det var en stor skillnad. Sen förvånar mig lite grann, men okej. Okay. Vård- och omsorgsboendet. Mm. Det är nästan ännu värre. Oj. Där är det 69% som är... Aj. Och i riket är det 82%. Men gud, det finns mycket jobb för kommunen nu kan jag säga. Vad ska man göra? Vad är det man behöver förbättra? Ja, allt det där kan man väl se i undersökningen. Kan du se någonting som är... Svaren finnas. Ja, det viktigaste för oss som undersköterskor, det är det som vi är bäst på. Det är bemötande och det innebär att ha en sensibilitet för den person jag har framför mig. Vad den vill, den kanske inte kan prata eller så vidare liksom. Svårt att uttrycka sig. Ja, kan ha fått en stroke, orden tar lång tid innan orden kommer och så vidare så här. Och det är ju det som är vårat viktigaste, för har vi inte det, då kan man inte jobba i den här branschen. Och tror du det är några som saknar det som jobbar i branschen? Det låter ju som det faktiskt. Och det gör mig ont i hjärtat. För det är vårat golden, det är våran guldspade liksom. Det är det vi ska ha. Det är det som vi hela tiden tar upp på alla våra möten, alla våra stora samlingar. Ja. Så många är trygga, säger man, inom hemtjänsten, så är det 75% som är trygga. Mm. 86% är i landet. Mm. Ja, det ligger släpar efter det. Det som vi tidigare pratade om, det var ju hur många som är nöjda. Ja, precis. Och sen de som är trygga. Mm. I hemtjänsten, och så har vi vård- och omsorgsboendet. Ja. Där måste man väl vara tryggare. Ja. Trodde man, ja. Det är nästan samma siffror, 76%. Som känner sig trygga i sitt vård- och omsorgsboende, medan rikets siffra är 88. Märkligt alltså. Det skulle verkligen vilja bryta ner det där för att se vad svaren innebär. Liksom. Ja, och det kan man säkert göra här. Det finns ju sånt man kan titta på genom hemsidan, kommunens hemsida. Och vi ska se här om vi kort kan se Socialstyrelsens rapport här. Ja, det är mycket att läsa. Hörde. Det är väldigt många sidor. Mm. Summeringen ska man titta på. Ja, det är just det. Att hitta den brukar vara längst ner. Det är det som är jobbigt. Ja, det. Och sen, jag tror att det är svårt att få resultat för er kommun. Här. Vi ska se, ja, det går att plocka fram det här. Så att för alla som är intresserade så kan ni gå in på kommunens hemsida och där hämta det här. Det här är ju så här att det är ju en angelägenhet för oss alla, hur vi än vrider och vänder på det. Ja, visst är det så. Mm. Och det är djupt olyckligt att vi ligger så dåligt till jämfört med Stockholms län eller riket. Ja. Jag menar, vi är en bra bit ifrån Stockholms läns siffror också. Undrar varför, säger jag bara. Ja. Jag vet inte vem som ska komma med någon sorts svar på det. Men det, som jag sa, jag är djupt lycklig och jag undrar varför. Det måste ju finnas något trygghet också. Det ligger i bemötandet. Att skapa miljöer, situationer. Menar, ja, precis. Alltså, och det här just med att det är väldigt många olika människor som man tidigare har mött i hemtjänsten. Och det kan väl också vara en bidragande orsak till otrygghet. Mm. Språk.
språket naturligtvis. Språk, kommunikationen överhuvudtaget. Ja. Och jag vet ju när jag jobbade i hemtjänsten så var jag använde ju min finska så fort jag kunde. Ja. För att det gjorde direkt att personen framför mig som pratade finska gjorde sig lugn. Ja. De är ju i Sverige och då kan, får man en stroke till exempel, som min pappa har fått, så blir det så här att det är det första språket som är bäst, oftast. Ja, och sen är det väl också så att ju äldre du blir, ju mer går du tillbaka till det första språket. Ja, det blir så. Det blir, och då vill man oftast uttrycka sig på det. Man vill ha bli bemött på det. Ja, precis. Och det där är ju också någonting som är på grund av svårigheten att få personal så tummar man kanske lite på kravet om språkkunskap. Ja, precis. Jag tror att, och sen finns det ju, det är väldigt, alltså jag, vi kan säga så här, för 20 år sedan, det som jag jobbar med själv är ju personlig assistans, och för 20 år sedan var det ungefär som att säga att du är en slav. Och det här ligger väldigt mycket kvar. Det finns väldigt många personer inne. Det ligger där. Man tycker att man inte är så... Ja, för mig är det... Jag tycker att jag har världens viktigaste jobb. Ja, ja. Mångt och mycket. Men många tycker att men jag har ett låginkomstjobb och bla bla bla. Och jag vill inte göra det. Så att det kan finnas det här att... En egen otrygghet. Och då förmedlar man ju ut den. Precis. Precis som när du jobbar med hundar. Ja. Är du orolig och osäker så blir hunden det också. Absolut. Men när du jobbar, då tror jag att det här stämmer bra. Åh, så bra.